som följande ska vi förlänga punkter. Och igen går vi till Edit Mode och markerar med A. Jag har punkter valt. Och jag börjar med att markera en punkt som jag utgår från. Jag trycker på E och så får jag en punkt. Och den ska jag begränsa till Y-axeln. Och den får bli 2 enheter lång. Och avslutar med Enter. Jag fortsätter med E. Jag går neråt i Z-axeln. Minus 1 och Enter. Och E i Y-axeln. Minus 1. E i Z-axeln. Minus 1. Och slutligen förlänger jag i Y-axeln minus 1.